Nu är vi ute vid Kaknästornet och vi ska gå och spana in djurkyrkogården som ligger här inne i skogen. Det har jag sett fram emot i flera år att få göra, så det ska bli spännande. Så allting började med att han var Nero. Det var en författare som heter August Blanche som hade en hund som heter Nero. När han dog så grävde han ner honom här. Och August var en ganska populär person, så det var många stockholmare som blev berörda av det här och började också begrava sina djur här. Det finns också en skådespelarhäst som är nedgrävd här som är med i Sjunde inseglet. Vem är ni? Jag är hästen. Ja. Ja, nu är vi på djurkyrkogården. Och det var en jättefin plats och jag känner mig helt otippat jätteberörd av detta. Det har kommit några små tårar. Det är jättefint hur mycket folk älskar sina husdjur. Precis som jag själv gör och har gjort med alla mina husdjur som jag har haft. Och ja, skitfint. Läs mig, Dora. Kära vän, om du nyligen förlorat en vän, yvig eller len, som misströst dig, var skulle den möjligtvis ha tagit vägen? Din vän, min vän, är alltid här, om än i en ny form. Din vän, en medjurvän. Min lille Dick. Det är precis som jag brukar säga till dig. Det är en kisse som har blivit missad. Här har vi någon från Östermalm som har döpt sitt djur till Kenzo, precis som modedesignen. Och dessutom ritat in logotypen på gravstenen.